Jag har fått upp ett spår. Jag tror jag vet vart de här sexleksakerna är. För jag har varit runt i hela huset och jag har sett att hon blir inte nervös. Förutom när jag närmar mig garderoben. De är i garderoben någonstans. Aha! Jonna! Jag visste. Ka-ching! Där, jag visste. Jag visste. Dildo gömman. The Dildo Cave. Ja, men sluta. Jag har hittat den. Ja, okej. Snusklådan. Kan du lägga tillbaka den här? Du hittar den idag. Ja, man kan kalla på vad man vill. Jag har hittat i alla fall. Jag visste. Alltså. Jag visste att det fanns en gömma. Dock så ser den faktiskt jävligt gammal ut. Jag trodde faktiskt att du hade någon ny. Ska du visa vad du har då, eller? Vad har jag? Ska du visa vad du har? Nej, sluta. Jag har ingenting. Ska jag visa, eller? Nej, men Jonna, det är inte mitt. Kan du sluta? Klänningar, kjolar. Ja, men det är du, alltså. Kjolar. Nej, Jonna, sluta! Jocke skäms ju över det här något enormt. Han kommer förmodligen döda mig när jag har sagt det här. Men alltså, hans grej är ju lack. Vad är det här? Sluta! Då menar inte jag så här. Ja, lack funkar väl, utan då menar jag så här. Oh my god! Vad är det här, baby? Det är inte så illa som det ser ut. Alltså. Byxor! Det är ju till dig! Kjolar! Det är till dig! Mest rädd är jag om folk skulle tänka att det är jag som vill ha på mig. Alltså, man skulle kunna få den missuppfattningen att det är jag som vill ha på mig de här grejerna. Vad är det där? Den har inte jag sett innan. Okej, men då kan jag kasta det här. Nej! Jag känner att jag inte behöver. Sluta! Latex wear shiner. Det är ingen hemma. Ska inte du berätta lite om den här? Det är ingen hemma här. Det finns ju faktiskt en väldigt rolig historia. Nej, det gör det inte. Nej, okej. Okay. Vad är det här? Jag vet inte. Jonna? Men jag vet inte. Den är helt ärligt talat inte min. Men oj, vad är det här? Ja, en kukpump. Den har jag aldrig sett i hela mitt liv. Mm. Jag tycker vi kastar den där, för den var fett disgusting. Ja, den här var äcklig låda. Mm. Det är inte så att jag behöver pumpa. Okej. Okay. En buttplug. Men gud! Ja, nu kommer det ju massor här. Jag har en klocka med. Vad fan är det här? Jag vet inte, det ser ut som en jävla alien-grej. Alltså, jag fattar inte hur stor lådan var. Jag vet ju att vi har lite så här grejer och sånt där, men jag tror att vi har samlat på oss. Alltså, under åren, liksom. Vad fan är det här? Hur fan kan ni? Så jävla äcklig! Det där kan vara det äckligaste jag sett! Vad är det? Det är ju sån här... Vad är det där? Vad har du haft här till? Ja. Vad gör man med den? Den är helt mjuk. Ja. Men nu känner jag bara... När jag såg allt det där och känner att det var väldigt gammalt och bara... Mm-mm. Vad är det vi ska behålla, då? Den här är ju tok för liten, du ser det ju. Ja, men den kan man ändå falla. Jaha, ska du ha någon annan då? Eller? Nej, ifall du någon gång. Men alltså, jag kommer aldrig få så här små tuttar, Jocke. Alltså, det täcker inte ens min bröstvårta. Mm, kast. Mm. De här skorna, de är fläckiga. Kan vi... Spara. Bara. Nej, jag har ingen favorit. Den här, vad sen? Vi kastar alla de här. Jag har ingen, okej, de svarta stövlarna tycker jag är ganska snygga. De här kan jag inte svara på. Nej, de vet inte. Nej, de har jag inte sett innan. Okej. Okay. Spara. Men ska du ha en penisring? Vi sparar den, vi lägger den här och så testar vi den ikväll. Ikväll? Ha? Sjuksköterska. Mm, det gillar du, va? Nej, det gör jag inte. Nej. En mantel. Varför har vi en mantel? Den här är ju från sexfilmen. Mm. Den vill vi inte ha kvar. Nej, den vill vi inte. Den vill jag inte. Vi filmade ju när vi hade sex, vilket många gör. Men grejen var ju sen att jag fuckade upp det totalt, gjorde bort mig och råkade misstänkt ladda upp den här filmen och... Fanns väl inte riktigt någon återvändo sen. Och så kommer jag ihåg när jag fick gå in och väcka dig mitt i natten.
Det var precis när jag började bli kär i dig och fick min första riktiga ångest. Alltså jag var så rädd att förlora dig. Och sen att behöva berätta för dig att jag har fuckat upp ditt liv. Det här kommer förfölja dig resten av livet. Jag fattar det där samma sekund. Jag tomtar mig sugen på något. Det var ångest. Den här är alltså 6 år gammal, men det förföljer oss än idag. Jag har till och med tappat räkningen på hur många sådana här meddelanden Jonna har fått. Där det står hora för att hon har spelat in en porrfilm. Och det är liksom inte ens en porrfilm som var meningen att andra skulle se. Jag tycker mest synd om dig. För att jag bryr mig inte om någonting. Mm. Inget någon säger kan i stort sett påverka mig. Jag slutade ju gå till skolan när den kom ut. Gjorde du det? Mm. Och folk i min omgivning sa att jag inte fick umgås med deras barn. Att jag inte fick vara barnvakt åt deras barn. På riktigt? Ja. Jag har mått extremt, extremt dåligt över den här videon. Jag slutade gå till skolan för att jag skämdes. Men jag kände mig så jävla förnedrad. Det är inte dig det är fel på. Det är de som sitter och tittar på filmen, som sprider den, som drar upp det, som hånar, som kränker dig. Det är för fan sexuella trakasserier. Jag blir både så jävla äcklad och förbannad när det kommer såna jävla pissluffar människor som inte kan sköta sina egna liv utan att de måste sitta och kolla på en sexfilm med Jonna och sen också behöva sitta och skriva för fan vad äcklig och ful du är. Något jag kan störa mig på är när folk ska säga, vad ska Luna Bell tänka när hon ser den här när hon blir äldre? Vad då ska vi aldrig kunna skaffa barn på grund av att en sexfilm har läckt? Ja, men det är det som är så sjukt bara. Ni hade varit bra människor om ni hade filmat er själva när ni har haft sex. Men nu när ni har kommit ut, ni är inte bra människor. När hon växer upp sen, det är knappast du och jag som kommer att visa henne filmen. Nej. Utan det är ju någon som säger så här, fan vilka dåliga föräldrar ni är som har gjort en sexfilm. Gör vad ni vill mot mig, kasta vilken skit mot mig ni vill. Men fan, låt min familj vara. Låt mina hundar vara. Låt min dotter vara. Låt Jonna vara. Filmen ligger där. Den kommer alltid ligga där. Jag kan inte göra någonting åt situationen och ibland så är det bästa bara att acceptera det. För annars äter det energi utav dig. Oj, vilka rörelser. Jag fattar att någon kommer berätta det här för Luna Bell. Men jag kan inte börja må dåligt för det nu. Hon är 6 månader gammal. Ska jag i 10-15 år börja må dåligt för vad som kan hända? Då missar jag att leva i nuet och ta hand om Luna Bell och uppleva den här tiden. Är det glaskit? Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!